Då ska vi prata om förintelsen. Då nazisterna mördar 6 miljoner människor. Främst judar, men också andra grupper. Men innan vi går in på förintelsen och hur förintelsen gick till och så vidare, så måste vi förstå hur nazisterna tänkte. Liksom. Vad är deras ideologi? Vad är deras utgångspunkt? Hur ser de på världen och så vidare? Det är det vi ska göra nu. Nationalsocialistiska arbetarpartiet, nazisterna, ser på världen så här. De ser världen att mänsklighetens historia är en kamp på liv och död mellan olika raser. Så att det är liksom så de ser på historien också. Att historien har alltid varit en kamp på liv och död mellan olika raser. Och det finns en ras som kommer att överleva och dominera alla andra raser. Och det är då den ariska rasen. Och det är då den rasen som Hitler och nazisterna tycker borde ockupera eller ha Tyskland. Liksom. Och att i Tyskland då ska det inte finnas några andra grupper för att de liksom förstör, tror då nazisterna. Och nazisterna ser då judarna som det största hotet. Och varför de just ser judarna som ett så stort hot, det är lite svårt att svara på. Dels så är det ju så att antisemitism, judehat går väldigt långt bak i historien. Juden har liksom varit förföljd under en väldigt, väldigt lång period. Så det här är det här med antisemitism är egentligen ingenting nytt med nazisterna. Men det blir ju såklart mycket, mycket, mycket värre under nazisterna och Tredje riket. Så den här tanken då att ras är liksom det viktiga och det är rasen som definierar människor. Liksom. Det är en väldigt viktig tanke. Och att om inte vi besegrar en annan ras då, så kommer de besegra oss. Så det är liksom så man ser på världen. Och tanken då är att om man får bara den här perfekta rasen kvar, så kommer det skapas ett perfekt samhälle. Liksom. Det är det som är deras utgångspunkt. Liksom. Och idag så vet vi att allt det här är liksom bullshit. Vi vet att det är liksom inga skillnader mellan människor med olika hudfärg. Liksom, utan det är liksom och det är liksom viktigt att ha i åtanke. Så att det här är liksom, de påstår att det har en vetenskaplig grund, men det har liksom inte det. Utan man kan inte se olika liksom färdigheter på människor utifrån deras hudfärg och andra liksom yttre förtecken. Men en annan viktig tanke här är ju också då tanken om rashygien. Och det är då tanken att, och det här är också något som kommer från den nazistiska ideologin, att vissa drag hos människor är bättre än andra. Liksom. Så att den ariska rasen då har bättre drag än alla andra raser. Och eftersom den här ariska rasen då har så pass bra drag, så är det viktigt att rasen hålls ren, säger de. Så att man får liksom inte blanda och en arisk person som har de här perfekta dragen då ska inte blandas med en person som har sämre drag, för att det kommer liksom förstöra rasen liksom. Så man ska ha en rashygien. Så det är exempelvis därför det kommer bli väldigt viktigt då för nazisterna att man inte gifter tyskar med judar. Och det vi kommer komma in på nu, va. Och det bygger då på rashygien, för man ser att du förstör ju den ariska rasen om man gifter en arisk person med en judisk person. Liksom. Deras barn kommer ju bli halvt judisk. Och det ser man då är ett problem för den ariska rasen. Liksom. Det är deras utgångspunkt, och därför som tycker det är så viktigt att separera de här två. För att Hitler kommer ju komma till makten, och då kan ni ju titta på videon om mellankrigstiden för att få se det, hur Hitler
tar makten i Tyskland. Men när de väl gör det så driver de igenom vad man kallar för Nürnberglagarna. Och det är då lagar som plockar bort judars rättigheter helt enkelt. Så exempelvis då så förbjuder man då äktenskap mellan judar och andra tyskar just för att hålla den här rasen ren. Och man plockar bort liksom små rättigheter hela tiden. Så det här är en långsam process då man plockar bort rättighet för rättighet för rättighet. Exempelvis så förbjuder man judar från att köra bil, man drar in deras körkort exempelvis. Man beordrar dem att de måste ha en stjärna på sig för att man ska visa när man är ute bland folk att man är en jude, va? Så liksom långsamt så plockas helt enkelt judarnas rättigheter bort en efter en. Och till slut så förlorar de sitt tyska medborgarskap och sin rösträtt. Så att de ses liksom inte som medborgare i landet till slut, va? Och det här är en långsam process då rättighet för rättighet helt enkelt försvinner. Och detta är det också oss in på kristallnatten. Och det är då en natt då judiska företag, hem och synagog attackeras och vandaliseras och förstörs. Och det här sker ju då av nazisterna. Och det här är då en kväll då 90 judar då mördas under den här kristallnatten då. Och man kallar den kristallnatten just på grund av allt glas som krossas och som ligger på marken och ser ut som kristaller. Så att det här är liksom en punkt då man blir väldigt våldsam mot judar, och det sker liksom offentligt. Det är liksom det är inte dolt liksom. Och det här, och man har ju tidigare då försökt förhindra folk från att handla från judiska butiker och så vidare, men just att det liksom blir så här pass offentligt brukar visa att det är som början på förintelsen helt enkelt. Detta kommer också leda in oss på ONC-konferensen. Och det är här som den slutgiltiga lösningen bestäms och planeras. Och den slutgiltiga lösningen, det är ett ganska viktigt begrepp när vi pratar om förintelsen. Det är helt enkelt när man bestämmer sig för att utrota det judiska folket liksom. Det är så det kallas. Och det är på den här konferensen då det bestäms. Och en ledande person inom här, det är mannen på bilden, Reinhard Heydrich. Och han är då en ledande figur i hela den här planeringen av utrotningen av det judiska folket. Han kommer sedan att dö i ett attentat. Men han är liksom den som påbörjar det här arbetet, kan man väl säga. Och då bestämmer man sig helt enkelt för att vi ska deportera den judiska gruppen till läger. Där ska det vara tvångsarbete. Och det här tvångsarbetet kommer ju naturligtvis leda till att mängder av judar dör på grund av det. Men det ska också vara massavrättningar, och det kommer också och gasning helt enkelt. Så det här är liksom någonting som man planerar liksom. Och det visar ju lite hur byråkratisk den här förintelsen var. Att det är ett byråkratiskt mål, att det är så pass kallt planerat, att det liksom sker, att det bestäms på en konferens liksom. Så det visar verkligen hur kallhamrade de här var. Så nu är liksom nu har man bestämt hur det här ska gå till liksom. Och det är ju naturligtvis ett viktigt steg i den här processen för att vi ska förstå hur det här gick till. Och en anledning till att man hade just den här konferensen är också för att i en tidig fas av förintelsen så existerar något man kallar för Holocaust by bullets, alltså förintelsen genom kulor. Och det är helt enkelt att man för offer till
eh, ofta då judar men även kommunister och romer. Man för dem till avlägsna platser, det kan vara en ravin, det kan vara ute i skogen, bort från liksom bebyggelse och samhället, va. Och där tvingar man dem ofta att gräva gravar som man sen skjuter dem, och så att de hamnar i graven då. Så att det är liksom, så att till en början så är den här förintelsen helt enkelt eh, någonting som sker, det är liksom rena avrättningar, och det är då soldater, Einsatzgruppe, som då tvingas, eller som då skjuter människor. Och det här tycker då ledningen för nazisterna, bland annat Himmler, tycker då att det här påverkar soldaterna lite för mycket. De har svårt att hantera att släppa ut människor i skogen och skjuta dem. Så det är lite därför som man kommer att tänka att det här måste ske på ett annat vis, för att soldaterna klarar inte av att begå mord på det här viset. Så därför så börjar den här tanken om förintelseläger dyka upp. Och det är ju då över 1 miljon judar som mördas på det här fruktansvärda sättet. Men det är också tusentals romer och kommunister och andra grupper då som nazisterna fann att de inte var värda att leva, helt enkelt. Och så det här är ju då det tidiga steget i Finns. Och här ser vi en sån här en sån här grav som man hittade när jag tror det var Sovjet som då hittade den här graven där det ligger tusentals människor mördade. Det ser vi på bilder här. Vi måste också prata om de judiska gettorna. För att judar förpassas till vissa kvarter där liksom bara de får bo då. Och det här är återigen för att separera dem från resten av samhället. Liksom, ungefär som att när man Holocaust by bullet så tog man ut folk i skogen liksom långt bort från folk, bara för att folk inte skulle se vad som händer. Och lite samma sak är det nu, va. Man flyttar på den judiska gruppen bort från majoritetssamhället för att majoriteten inte ska bry sig så mycket om vad som händer. Och det här är ju också, och liksom, i en tid då det är krig så folk tänker på annat, så att det här funkar ju till viss del. Och sen är det ju såklart tyskar som väljer att blunda för det här då. Så judar förpassas till vissa kvarter, och där är det naturligtvis svårt att arbeta och försörja sig. Och det är ofta brist på mat. Och ofta då, så när man då förpassas till de här judiska kvarteren, om man då har man ofta blivit av med sitt, ibland då blivit av med sitt hem och sina rikedomar och allt man ägde i princip. Så hade man en lägenhet och saker i lägenheten så kan det ha blivit stulet av nazisterna i princip. Så det finns ju också en ekonomisk aspekt av förintelsen, att man helt enkelt vill beröva judar på det de har. Det ska vi också ha i åtanke. Så det är ju många nazister som gör sig rika genom att ta saker från den judiska gruppen. Så att judarna då hamnar i de här gettorna där bara de får bo. Och ibland då så kommer det listor på judar som då ska skickas till förintelseläger. Det står naturligtvis inte att det är förintelseläger, men det är ju det där. Och då ska man då infinna sig, och så blir man då ditfraktad. Det här är ju fruktansvärda förhållanden naturligtvis. Nästa steg är då själva koncentrationslägren. För att man fraktar då judar med tåg till olika läger. Och de här tågresorna, där behandlar man de här människorna som boskap. De är intryckta utan mat och vatten. Och det är ju
naturligtvis många judar som, speciellt äldre judar då, som dör av bara resan dit liksom. När man väl då kommer fram, som vi ser på bilden längst ner, så hamnar man i vad man kallar för en selektionsprocess. Och det är då att om du anses vara arbetsför så att du kan bidra till den tyska krigsmakten och kan producera saker, så hamnar du i koncentrationsläget. Om du anses vara för ung eller för gammal för det, så kommer du att gasas på en gång. Och man säger då till, för att behålla lugnet, så säger man då till människor att de ska duscha. Och sen då så sätter man dem i gaskamrarna där de mördas. Så att det, och sen då för de som är i själva lägren så är det ju väldigt hårt arbete med extremt lite mat, va. Så att det är ju väldigt många som dör av arbetet och livet i lägren, för dels är det hårt arbete, men det är också fruktansvärda sanitära situationer, så att folk blir ju sjuka och dör då också. Så det är ju fruktansvärda förhållanden, och här på översta bilden ser vi ju skorna från människor som mördades i de här lägren. Och det här är ju liksom industriellt, och det är ju också liksom till för att människor inte ska känna skuld för mördarna. För att de som selekterar och väljer vilka som ska direkt till gaskammaren och vilka som ska till arbetslägren, det är ju inte samma människor som sen sköter gaskamrarna. Och ofta då så är det de som sköter gaskamrarna kanske aldrig ens ser sina offer, för att det är kanske judar eller någon annan som måste bära ut de här mördade människorna till massgravarna. Så att det är ju liksom på något, så det här är ju verkligen en industri, och man vill ju ha ju liksom möten för att göra det här så effektivt som möjligt, vilket ju är fruktansvärt och svårt att tänka sig, men det är liksom så det här funkar. Och om man ser det på hela fint, så är det ju 6 miljoner judar som mördas, men det är också andra grupper som romer och homosexuella och kommunister och ytterligare grupper då, som mördas på det här viset av nazisterna. Och det är ju liksom ett industriellt folkmord. Det är viktigt att man har det i beaktande. De här lägren kommer ju befrias, och det befrias ju i takt med att Tyskland förlorar andra världskriget. Och då är det helt enkelt så att då börjar något som kallas för Nürnberg-rättegångarna. Och det är då när nazistledarna, de som fortfarande lever då, ställs inför rätta. Och då anklagas de då dels för krigsbrott, men också för då förintelsen. Några av de som döms då är ju Hermann Göring, som då döms till döden. Och han är ju då chef för flygvapnet, så han är ju en väldigt högt uppsatt nazistledare. Men han lyckas på något vänster begå självmord innan han döms till döden. På något vis så får han in, jag tror det är cyanid som han får in, och på det viset begår han självmord. Det är honom ni ser på bilden längst ner. Vi har också Rudolf Hess. Han hjälper till att skriva Mein Kampf, alltså Hitlers bok, där han i princip lägger ut sina planer för vad han vill åstadkomma. Han döms till livstidsfängelse. Men han har också suttit fängslad stora delar av kriget i Storbritannien, för att han flög dit och försökte förhandla fred. Och vi har Joachim von Ribbentrop som då utrikesminister hängdes. Så efter kriget, efter förintelsen, så är det som en rättegång. Men sen finns det faktiskt också exempel på nazister som faktiskt lyckas gömma sig och kommer undan. Josef Mengele, som gjorde mycket fruktansvärda experiment på
människor som satt i läger. Han är exempel på en sån person som man faktiskt inte hittar innan han dör av naturlig orsak. Det var i alla fall så här förintelsen gick till. Folkmordet på 6 miljoner judar.